tack vare Rickard Nölke och hans polare som elektriker. Som har monterat in el, det lyser. Och det kommer bli så att inledningsvis kommer det finnas ström på borden när det finns någon som har nyckel till huset. Så att det blir inte permanent el här nere, utan när de som har nyckel till huset, då knäpper de på. Och vill man ha nyckel till huset, då får man prata med mig. Just nu har vi inga mer nycklar, men jag ska kopiera upp. Så är man bara snäll så, och visar ett gott intryck, så kan man få nyckel. Det är inte något speciellt för det. Men så därför tänkte jag helt enkelt klippa nu. Jag som är ordförande trots allt. Jag får den äran. Är ni beredd? Ja. Kontrollera. Hej! Ja! Så ja. Fan vad bra!